undrar vad jag håller på med nu. Ska jag bara ta en liten bild för att synka mer gånger. Vad sa du? Jag kör från Stockholm. Ja, precis. Jajamensan. Älska din hjärna även när den är dum. Älska ditt hem fast du vill ha flera rum. Älska kvinnor och män. Det gör trots allt sitt bästa. Du är född till att älska. Älska dig själv.